Tjena Mats! Tjena Mikael! Hej! Mina damer och herrar, jag vill presentera en krigare från Göteborg. Han tog tag i taktpinnen, han samlade sina bröder och systrar och gjorde en fin manifestation i... En jättefin manifestation i Göteborg. Och nu vill han säga här ett par ord till er. Hans namn är Petrit Latif. Tack så mycket Pierre. Jag vill börja med att tacka alla föregående talare och artisten. Tack, fantastiskt bra jobbat. En stor applåd till allihopa. Men jag vill ha en ännu större applåd för er. Fantastiskt bra. Manifestation i Göteborg. Vi blev över 2000. Det var fantastiskt. Göteborgsposten och Expressen skrev om det. Det är ute i det offentliga. Vi har vind i seglet. Och vi kommer att segra, som min kära broder Filip sa här innan. Denna fantastiska själ som har startat en rörelse som delas av tusentals människor. Och det är ju ändå så här att det här är inte bara i Sverige, utan det sker i hela världen. Mänskligheten står upp mot tyranniet. Och vi enas i ljus och kärlek. Och det här, den här rörelsen kommer bara att växa. Tro ingenting annat. Lyssna inte på myndigheterna och propagandisterna och tyrannerna och globalisterna och bedragarna. Det här är en folkrörelse för allihop. Vi enas från alla möjliga håll och kanter. Vi kommer att ha fler manifestationer och vi kommer att bli fler och vi kommer att växa. Och jag vet att det kommer goda krafter som kommer att skapa en förändring. Vi kommer att segra, det lovar jag er. Återigen ett stort tack till alla som har kommit hit. Det är ni som är hjältarna. Och jag är så tacksam att få se så många här. Vi kommer att fortsätta hålla tal här idag. Och ju längre vi kan stanna här och visa vår kärlek och vårt stöd, desto bättre. Därmed avslutar jag med mitt tal. Jag heter Petrit Latifi och jag tackar er alla för ert deltagande idag. Tack så mycket.